Oklanderlig. Den är helt fantastisk. De flyter över scenen. Ja, de låter inte. Det hörs inte när de hoppar. De hörs inte när de landar. Det tycker jag också är... Och sen att se deras teknik. Flickorna är så otroligt eleganta. Killarna också, de är otroligt duktiga på det de gör. Och deras akrobatiska dansare, det är... Som sagt, de hörs inte snarare. Så jag tycker att det här är helt fantastiskt att se. De är så synkroniserade dessutom. Vilket jag är... Det är så svårt. Det här är så svårt att göra. Både musiken, berättelserna, dansen och... Nej, det var helheten. Jag har varit i Kina och sett kinesiska föreställningar. Men det var ett helt annat djup i den här, tänker jag, med berättelserna bakom och hela historien. Att allt hänger ihop med taoismen och buddhismen, att man kände igen vägen och berättelserna, och också att gå igen i andra, det hänger ihop över hela världen egentligen. 观众们表示会把神韵演出留下的美好记忆告诉朋友们。 Jag har berättat att den här showen är framförallt väldigt vacker och sen att den vill lyfta Kinas historia. Både i tusenåriga historia, det som nästan har gått förlorat, och sen att man har försökt ta tillvara på detta och återskapa detta och förmedla det till den efterlevande världen så att den på något sätt ändå finns kvar. Serien är unikt. 新唐人北欧记者站瑞典斯德哥尔摩的报道。